This is exactly what I've been waiting for. Det är exakt. Vänta. Vem var skulle... Vad hände? Vad var nej! Jävla. Han tog ingen där. Du Carl. Ska du? Jag har mält. Så jävla ägd by Lucian topp. Men är du bitch or? Är du fuck? Jo, det är det. Det var ju. Vad fan? Nu är sån här sad emojis på streamen. En sån lång blund då. What the fuck? Starka säger du vet jag hela tiden. Inte ett animal igen. Där, leopard. Mina starka sidor igen. Oh. Jävla skit. Vad skiter du på? Vad skiter du på? Åh himlen, här kom du upp! What the fuck? Wangpuss. Sluta. Fegis, fegis, fegis. Wooo! Ser du? Funny. Nej, jag är uppe. Är du döv eller? Var redan där, hur fan kan han vara där igen? Ja, ta sprang. Ja, mitt fel är döv 4 eller? En shadow, en shadow. Låg. Jag kommer mitt i ditt påse. En sitter uppe vid röda bil. Kort. Kort upp, Kissa. Kort upp, Sight. What the fuck? Sight. Do a flip! Sight död. Kort. Åh jävlar vad han flö. Jacket. En till mitten av vi. Bomben.
Bra där, Davud. Tack. Är du afghan eller? Nå, vi rankar inte i världen. Jag är från Indien. Fun game, man. Fun game. I'm in danger. Broken. Det kommer väl. Uh-oh. Jag låtsades ju. Så blir jag träffad av fiken. Nevermind. Hur lång? 3, 2, 1, nu. Jag kom i byxan igen. Nej men nu kan han ulta. Don't do. Oh, jag hade ett upp hela tiden! Jag la haft infinity edge. Träffade ingen ens. Jävlar! Det är ingen så. Jävlar! Dodge. Oh, jag hoppar i. Nej. Jag bytte säte. I'm back. Kommer den av min sida? Kommer den eller? Oh, jag ser den. Hoppa! Jag kunde inte sagt det tidigare. Bullshit. Cheat. Fuck off. Oh, fuck off, mate. Not done it yet. No! Campy little. Åh, oh, genom lottan! Får jag deffa? Nej, jag menar. Får jag deffa? Nej, okej då. Varför? Du hinner ju inte, oh my god. Alltså... Nej. Men höga sista. Det är plantat. Behöver inte I'm here to tell you right now.
We don't care. Han sa att du inte behöver pika. Ping miss a bug. Åh, asså! Åh, vad gör han? Nej, låt dig! Asså! Ja, ta av igen! Aj, jag höll på att få hjärtattack 7 gånger. Really, nigga? Det där är så jävligt. Jag vill ha det! Kotta, fuck me! Han är redan tillbaka. Vet han. Oj. Ah! Oj. Igen. Oj. No way, that is true. Där kör höger. Ja, varför det? Åh, oh, skriv. Det är något svart. Nej, vi vänder mot GT. Men fan, du måste tagga på boy. Du har inte mjölk hemma. Jo. Men jag kan inte hålla på. Du har inte mjölk hemma. Skopa. Jag har mjölk hemma! Innan. Kan vi köra din gamla strat? Ja, okej. Okay. Jag kör. Kommer du ihåg den? Nej. Jag boostar upp 4. Ja, jag gör den. Ja, men det är det jag tänkte säga faktiskt. Ja. Boostar upp 4. Jag boostar upp 4, sen går jag med. Visa inte. One man army. Jag tror att det är bara att det var 1,5 liter mjölk hemma. Ska vi steppa som fan, eller? Nej. Bara croucha där uppe. No. Falla plats! En och 30 springer rätt ut mid. Rätt ut? Ja. Skitsam. Gör vad ni vill. Bego, bego. Bego, team. What are you about, team? Vad är det? Kan du vika den? Kolla, jag såg dock inte en enda. Ja, det här är kul. Det här är kul. Det är rättvist. Nå, nej! Fan! Vi nu den. Vi nu den. Jag är fast. Nej. Man är ju fast också. Vad är det Linus? Är vi efterblivna? Ja, lite. Varning, varning. My lord! Du missade den mest obvious. Jag missade den mest obvious. Oh my god! Aj, min mage! Aj. Ska man trippa den då? Vad är du med mig? Vad fan ska jag trippa den då? Shotgun. Tappar honom. Spring Robin. Jag typ löste bra för det jag är. Ska jag in?
hårt. Och vi har samma jävla bord. Aj, vad fan! Det här, vad händer? Va? Va? Kom nu, ska vi... Vi ska på tur. Jävla skit. Lycka till! Stort lycka till! Jag får dispens på den, alltså. Jag är 100% på att jag inte ens kommer se det. Oh my god! Jag räddar någon lite grann i alla fall. Missade du den, Sam, då är det fan. Jag tror inte det är för obvious för att han ska komma fatta det, tror jag. Alltså, det kan ju vara åt det hållet med, liksom. What the fuck? Oh, perfekt. Här. Vem? Åh, inte med David. Oh, yeah. What? Vem är det? Det är jag! Alltså, va? Ja, lyckas du med det? Oh, det är inte... Nej, bara släpp in mig! Det är inte konst. Det är spelet laggar, vad fan? Jag ser ingenting! Vi alla gömmer oss bakom. Stanna där, stanna. Här är den riktiga, jag står på framför den. Men vad man kan inte bo. Oj. Nej, men nej, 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 nej. Nice try. Nice try, guy. Missar min e-flash på fikan om man då. Jag fick en hit. Nej. Ambus. Med julgransbelysning. Ah, vi Ottenbry! Fucking bussen till Samhall här. Busset till Samhall? Alltså, det kunde stå orten där. Gör det? Ja, orten så. Det må inte vara sant. Inte sant? Ja, min AVP. Tack! Hejdå! Vad var du? Ja, men vad fan! Alltså, du är huvudet! Jag kan inte träffa någon. Nej, min shotgun är inte fin, alltså. Boom, ba, ba, da, ba, boom, ba, pow! Fuck.
så jävla kul. Vad är sluta? Ja, typ allt. Och jag springer in den för att se mig. Dress? Nu kan vi hacka Simon. Let's go! Nu kan vi göra datorintron och se oss då. Åh, teknik! Åh, sökning! So, thank you for watching. Text a message, I don't know the number. Flexing on these niggas, every bone and muscle.